Vlog time. Välkomna. Välkomna. Vi ska till GBG. Vi sitter här i bilen i Joels kärra. Och vi ska tatuera kapan Kaljun. Det blir kul. Och fan, hur, på en skala från 1 till 10, hur nervös är du? Jag skulle säga en stark 7. Det köper jag nog. När jag sitter där med nålarna så kommer det höjas till 12. Fan, Joel blir stoppad av polisen. Jävlar, kan man ändå? Men vad fan menar den här polisen? Po. Fuck. Men vad, jag har ju körkort. Sen har jag gjort. Så nu, vi befinner oss just nu utanför en kyrkbusshållplats. Och det lär att ta 30 minuter innan det var fan vad de är framme i stan. Ja, just det. Men låt kommer för mer information angående tatuering. Men du, hallå eller? Och place sen. We have arrived at the parking destination och vi ska betala. Joel ska göra sin första bankomat, eller nej, parkeringsavgiftsbetalning via app. Sen vi har en fet parkering här, sen ska vi dit bort för att sen ta vänster förmodligen in till tatueringshörnan. Kapan, är du taggad? Ja, jag är väldigt taggad. Jag tror vi andra två är mer nervösa än Kapan egentligen. Ja, det kan gå till helvete. Ja, det kan gå till helvete. Nej, men det går nog bra. Du har nu skapat ett selfie with you. Det ser ut som taliban alltså. Backlash written on me, card dropping on a glass bowl, I've been balling. Free my ladies in the counter now, I'm already out. Already on the countdown, I'ma set it right. Got the backlash written on me, cold running from the popo and it's on me. Don't know which way we're going now, I don't wanna know it. Might as well be going down, I don't wanna know it. I got the backlash written on me, car dropping on a glass bowl, I've been balling. Free my ladies in the counter now, I'm already out. Already on the countdown, I'ma set it right. Nu står det här i fucking diskarnas disk med lite ordlig så här Lidl-disken. Den var lite pirre. Tiramisu för arre. Och den jävla getost. Bara en handbakad margarita. Kolla, tog jag ost. Det är fan, det dunder här alltså. Korvbröd med ketchup. De har korvbröd med ketchup. De har kanel. Jävlar vad gott det luktar. Peace out and over. We pray for you, Kapan. Jävlar. Indeed. Ey, den är fet faktiskt. Går den bort om jag svettar den? Du gjorde såhär vattentatuering, eller? Ja, men jag tänker alltså när jag tvättar händerna nästa gång försvinner den då. Det blir bara... 2 hours later. He do be done though, show us the details. Visa detaljerna då, det finns här. Oh, round. Fine work. Varför pratar du engelska? Det här är ju så nice. Det är skit. Det är skit. 14, 15, 16. Nu ringer han igen. 4 timmar. Skitbra. Och skriker av det. Det är dubbel. On the popo and it's on me. Don't know which way we're going now. I don't wanna know it. Might as well be going down. I don't wanna know it. Yeah. Come and get it. Clock is ticking for my riches now. Yeah boy. Counting commas in my kitchen now. Så allesammans, för att avsluta videon sitter vi här framför datan som vanligt. Om ni gillar vloggarna och vill att vi ska vlogga mer så får ni säga det. Se vad det är i kommentarerna. Här har vi tatueringen igen. Så, prima. Men det här är slutet på denna videon. Nu ska jag redigera skräckfilmsvideon med mig, Joel och Tim. Så om ni inte redan sett den så går ni in och kollar på den. Men tack så mycket för att ni kollade och glöm inte att gilla och prenumerera. Dab dab dab.